Det är gryning! Välkommen tillbaka till Minecraft-fredag, kompis! Låt oss se vad vi har att göra här idag. Du, jag lyssnade på min senaste inspelning. Utan någon mysk och anledning så lät det som att det var ett vattenfall, mer eller mindre. Även fast jag hade mikrofonbrusalisering på. Men det varför? Min dator blir bara värre och värre när det gäller brus. Jag vet inte fan vad jag ska göra åt det. Det är det här jävla moderkortets fel. För att, det är ett bra moderkort och så. Men ljudet, alltså vad fan! Alltså ljudet är jättebra på högtalarna och så, don't get me wrong. However, ljudet på mikrofonen, det vill gärna bli mycket brus. Och det var det aldrig innan jag hade mitt gamla moderkort. Då kunde jag köra utan mikrofonbrusalisering, inga problem. Jag ska fan skaffa ett ljudkort och stoppa in i den här maskinen. Men nu, det här avsnittet kommer att låta, förmodligen inte för mycket brus. Nej, vi får se. Anyways, vi ska ha kul här idag, vi har mycket bygge framför oss. Vi har ner de här träden så ska vi loota trädplantarna också. Jag har för mycket iron för att den här yxan har gått åt nu, ser jag. Vi har faktiskt noll träd kvar. Men vi slår lite på de här träden för att få träplantor. Där fick vi en, det är bra. Där fick vi två. Där fick vi tre. Ja men det är bra, det är bra. Nu har vi tjänat in på det här trädet rejält. Expandera trädfarmen lite till. There we go. Och här ligger några trädplanter. Plopp, plopp. Tre stycken, jättebra. Suveränt. Puh. Ja, jag är ganska sjuk idag. Jag spelar in det här till avsnittet i taget, brukar köra. Och precis som förra avsnittet, är det samma dag och jag är rätt så... Jag hade en nysning på gången, men det var ingenting. Där var det. Oh nice. Ah nej! Skit! Jag glömde slussa. Vilken jävla fail. Jag måste spåna någonting för make up för det. Skit. Det där var inte bra du. Har vi något vete på oss eller? Vi går och hugger lite vete. Kan vara bra att ha. Sådär. Kan vi locka den här jäveln? Fast han lockar sådana på vete, det måste vara frön. Det måste vara frön, okej. Okay. Frön är enkelt att skaffa fram i alla fall. Väldigt enkelt. Där har vi ett. Det är 20 stycken tydligen. Vi hade redan tagit. Here we go, här kan vi komma efter. Och nu är problemet här att de andra hörnorna kommer också vilja gå ut nu. Ja, vi fixar på det här sättet. Du kommer in här nu. Nu kommer alla in, långt in här. Spring! Stäng! Nice. Och någon som la ett ägg nyss eller? Tyckte jag hörde det. Vi får en ultimat hönsfarm. Nej, det kan inte vara några ägg här. Oh sorry, det var ju det sådär jag inte skulle göra, annars in genom näsan sådär men... Nej. Skärpning. Ska vi se här. Trä. Excellent. Vi fortsätter bygget här på vårt nya hus, nedsikt hotell. Att det bestämt riktigt vad det ska vara en. Det kanske kan dubblas som både och. Fjär. Åh gud. Ja, jag är förkyld. Då lägger jag ut det här. Men det hinner mig inte från att jobba. Because I like you a lot. Yeah. Jag ska se här. Det här blir jättefint. Ja du. Jag skulle sova igår. Då vaknade jag först klockan 2:30. Jag hade så ont i ryggen och ont i huvudet och var svintörst och frös utav bara gatan. Så jag var tvungen att gå upp och dricka och ont i halsen hade jag också, så det är skitont att dricka med. Det var mindre trevligt helt enkelt. Nej fy fan. Jag måste snyta mig också här. Jag är inte i de bästa conditions för att spela in just det, kan man säga. Här har vi lite mer trä. Det tar slut snabbt det här helt enkelt. Hur som helst. Jag vaknade senare igen klockan 5 och då var jag astörst igen. Tvungen att dricka en massa vatten. Sen sov jag. Sen när klockan var 6 så var jag bara tvungen att gå upp. Jag kunde inte sova längre, i vanliga fall sov jag kanske till 9:30. Men det gick inte den här natten.
Den här morgonen var jag tvungen att gå upp riktigt tidigt, för det var helt enkelt för obekvämt att sova. Det gick bara inte. Där, det här börjar faktiskt på att bli en början till hotell. Ska vi få upp väggen två rutor högre, och sen ska vi lägga ett tak också. Och sen så ska vi bygga en övervåning, att nu är det coolt. Vet du vad jag skulle vilja göra? Jag skulle vilja leta på lite får för att crafta lite fler tavlor. Jag har ju kossor också för item frames, men får, vart tusan har vi det någonstans? Låt oss gå och undersöka saken. Jag ska inte gå vilse här med sånt. Det var inget kul. Boing, boing, boing. Det var här borta någonstans som jag hörde skelettljud fast jag köpte pis. Det var otäckt. Nej, finna skrämmer mig. Här har vi får. Jag skulle bygga en fårfarm eller någonting. Det vore faktiskt coolt. Har någon rak på oss? Vi har faktiskt det. Excellent. Det kan man få med ett ullblock. Där var det rak. Excellent. Naket får. Här är fler jäklar. Många tavlor ser jag bara. Excellent. Här ska vi ha i vårt hus. Jag vet inte om vi ska ha det i museet. Museet är ju mainly till för item frames, tycker jag. Men det kan variera lite. Och här är en till jäkel. Excellent. Det blir jättebra. Tack så mycket. Ulster. Ah, hej! Tjena, tjena alltså. Nu kilar vi tillbaka till vår stad. Det här kanske också är bebyggt någon gång i framtiden när vi har expanderat i allt. Tjopp! Det kommer vi göra. Det kommer bli stort där. Det är redan väldigt, väldigt stort, men det kommer bli väldigt, väldigt större i framtiden. Här ser man direkt hur världen ändras. Man ser tornet och kofabriken och huset som ser hur coolt ut som helst alltså. Tornet är jag riktigt stolt över. Jag tyckte det var ett coolt projekt faktiskt. Gud, jag måste nästan sluta spela in nu alltså, för att jag är bara för förkyld. Hur som helst, vi ska crafta en tröja. Jag har ju sagt att jag ska inte dra in luft genom näsan nu alltså, men herregud, jag är stentäppt. Jag måste fan nästan. Det är inte så fräscht att lyssna på, vet jag. Så jag försöker att undvika det. Jag måste ta Nesseril, allt möjligt. Jag bara beklagar mig, det här är inget kul. Det är kul att spela, det är kul att spela in, men det går inte så bra för mig just nu in person, hur jag mår. Nu ska se här. Har vi något trä? Vi får pinnar hur som helst. Pinnar kanske vi har ligger någonstans. Kanske i källaren om vi har tur. Vi har faktiskt ett lite storage här nere också. Vi har lite trä här nere. Det är excellent. Det är precis vad vi behöver. Excellent. Då ska vi se här. Pinnar. Det var kanske lite överdrift då, men det får bli bra. Då ska vi göra tavlor här helt enkelt. Några stycken. Vad sägs som 5 stycken? Ja, jag hade inte pinnat 5 stycken. Okej. Sådär. Excellent. Ta ullblocken. Hopp. 4 stycken tavlor. Excellent. Jag kan kasta ut dem och ta upp dem sen. Honan stod åt alla håll när jag kastade dem. Jag ska se om jag har någon tavla här inne egentligen. Jag skulle kunna ha en utomhustavla egentligen. Det är en sån här water resistant grej. Det vore coolt. Fram tavlorna här. Och se vad vi får. Hopp. Vilken äcklig jäkla tavla, men det får vara så. Excellent. Och det här hade varit en värld i Super Mario 64, så hade jag inte velat hoppa in i den alltså. Usch nej. Super Mario 64, alltså en bana som jag är sjukt rädd för i det spelet, och det är Hazy Maze Cave. Fy fan vilken bana alltså, den jävla grottan. Säger jag bara, ugh. Och musiken är inne, och The Toxic Maze är inne alltså, den skrämmer igen mig, Mario kvävs. Jag får slut på luft alltså. Skitäckligt. Sådär, lite tavlor uppsatt där. Vårt museum börjar få bli riktigt snyggt där alltså. Där var nametag som satt upp där, det gillar vi. Och kolblocket har vi här också, kanske vi gör något mer block, typ ett ironblock här bredvid eller någonting. Hur som helst, jag måste sluta nu, så du får det så jäkla bra, prenumerera gärna för mer avsnitt varje vecka. Ha det asbra kompis, hej då. Nu jävlar.